Är det tillåtet att använda astmaspray när man fastar? Eller bryter det fastan? Och svaret är att det är tillåtet enligt de lärda. För det är inte mat, det är inte dryck, det kommer inte in i magen. Så det är tillåtet att använda astmaspray när man fastar. Wallahu alam.